Välkomna tillbaka. Ja, nu har jag Ken Ring här i studion. Och den här boken har jag legat och läst hela natten faktiskt. Den är inte ens ute ännu, utan jag tror jag fick det första exemplaret här. En bok som har föregåtts av en hel del rubriker redan. Det är ju rubrikernas man, får man säga. Och vi kan ju se några av de här rubrikerna, bara hur de har sett ut. Som också... Ja, här ser ni. En person som alltid vållar väldigt mycket, väcker känslor och vållar uppmärksamhet. Men nu finns din egen röst i den här boken. Precis. Vad var det egentligen som hände? Och det är en väldigt mångsidig berättelse. Det här är ju en kille som... Jag frågade dig, vill du vara en bad boy? Det är lite det man känner när man läser boken. Du vill inte vara liksom en schysst kille rakt igenom, Nej, eller? Det är en del av mig liksom. Jag är uppväxt som en bad boy, jag känner bara bad boy, så det är väldigt svårt att förneka vem man själv är liksom. Men du kan ju välja, men är det att du känner hemma i den rollen liksom? Ja, lite alltså. Jag har varit samma person genom hela min karriär och det är väldigt stort. I karriären, men det finns ju en annan sida, hur det är med dina också hemma barn. Också, jag har också varit samma person sedan jag var liten, du vet. Jag har varit väldigt rebellisk av mig och det är... Sånt är mitt liv liksom. Mm. Det är bara att acceptera. Tänk om du blir en helt annan bild av dig nu som kommer fram. Tappar du din karriär image då? Nej, jag tror inte det. Nej. Jag tror det. Men du, svårt, det liksom. Finns ju en väldigt... Det finns ju många viktiga personer som du ändå... Det måste finnas något i dig som gör att du kan hålla fast vid viktiga relationer trots allt. Och en av de första och viktigaste är din mamma. Mm. Och det är en väldigt gripande berättelse om din mamma som... pappa är svensk och mamma är från Kenya. Mm. Och hon var väldigt speciell, får man en känsla av. Ja. Väldigt stark, väldigt färgstark. Mm. Och älskade dig över allt annat. Ja. Här ser vi en liten kille och mamma. Du fyller ett år. Du, din mamma, om du skulle beskriva betydelsen av henne, för du fick ha henne innan hon dog i 12 år. 14. 14 år. Mm. Alltså det, min mamma, hon var en så väldigt, väldigt, jag skulle säga en stark krigare. Hon gick emot det mesta och liksom tog motgångarna med en klackspark och levde på liksom och körde på. Så hon är väldigt så stark kvinna, men också väldigt så glad. Hon älskade musik, älskade att dansa, älskade liksom, att... Kul, låter det som underbar, att hon... Det var väldigt roligt hemma hos oss, jämt liksom. Det var alltid fest. Men hon var också en sån som kunde sätta gränser. Du ville inte göra henne besviken. Nej, men hon var så här, hon ville hela tiden att det skulle gå bra för oss barn liksom. Mm. Hon ville inte att vi skulle, du vet, lockas in i fel saker i livet, utan hon ville verkligen att vi skulle bli någonting liksom. Mm. För din pappa, han försvann ganska snabbt. Mm. Och var inte den trygga punkten i ditt liv, Nej. Utan det var ju mamma. Mm. Och ganska snabbt så förstår du att mamma är sjuk. Mm. Hur gammal var du då? Alltså, jag tror jag, när jag förstod det så var jag väl typ 8-9 år, tror jag, liksom. Ungefär, när jag började förstå att hon var sjuk. Men... Att hon fick cancer. Precis, men det var lite så här, du vet, man var så ung så det var någonting som man blundade för. Liksom. Mm. Man ville inte riktigt inse att det höll på att hända. Liksom. Mm. Så, att det, blev en så här, det blev som att man blockerade det. Mm. Och hon, det låter som när du skriver om henne att hon höll sig vid liv så länge. Det var en riktig fighter och krigare i det också. Mm. För att hon ville att ni skulle klara er själva när hon försvann. För hon visste att det här kanske inte skulle gå. Nej, alltså jag tror att hon liksom, alltså många av oss har hävdat att det är ganska omöjligt att leva med så mycket cancer så länge som hon levde. Ja. Liksom. Och jag har ju alltid gått och trott att det är på grund av mig och att jag skulle lyckas. Sen så är ju inte jag så här 100 på att det är sanningen, men det känns jävligt mycket bättre att tänka så. Och plus att hon sa till mig också liksom att jag kommer inte att lämna dig förrän du är bra. Liksom. Mm. Och det var en vecka efter att jag började skolan som hon gick bort. Liksom. Mm. Så att, ja, men det känns som att det var att jag var en av anledningarna. Liksom. Och du vill inte göra, du är ju en rätt stökig kille, kan man ju säga lugnt. Men du vill inte göra henne besviken. Det är viktigt. Nej, alltså hon var alltid krigade för oss barn väldigt hårt. Jag kan bara tänka mig själv hur det är att komma som en afrikan, inte kunna ett ord svenska och liksom lämnas av sin man och stå där på 80-talet. Släkten var inte så trogen. Nej, och sen hennes egen familj i Afrika liksom, var väl ganska besvikna på att hon hade gift sig med en svensk man. Och, så hon blev lämnad av sin egen familj och sen dumpad på Arlanda och sen
kom hon liksom, vet, sen så lämnade hon sin man och blev ensam med 4 ungar i en förort i Stockholm, inte kunnat ord svenska, gå på SFI liksom. Det kan inte ha varit den enklaste livet. Sen är det ju så att du är duktig i skolan. Ja. Fast du sabbar ju för dig, kan man ju säga. Tyvärr, man hela tiden nu tänker man i boken, nu börjar du igen och så går det, och så ser din mamma också att det går bra. Du har läshuvud. Ja, alltså jag var väldigt duktig i skolan. Jag hade alltid varit alltid liksom topp 2 i klassen jämt och läser igen det du har förlorat. Jag hade väldigt enkelt för skolan. Jag har alltid haft enkelt för att lära mig saker, läsa och skolan för mig var inte något problem liksom. Det var mer det utanför skolan som blev problemet. Vad är det som gör att du, när du är på väg att lyckas bli en sån där lyckad medborgare verkligen, jättebra skolbetyg, skötare, då sabbar du igen? Nej, men alltså det jag vet inte, jag tror att det är någon gen i mig som är lite snedvriden liksom eller någonting. Du vet, jag gillar inte att allt ska vara lugnt och fint och säkert. Jag får lite panik av det, tror jag liksom. Det måste vara lite berg-dalbana i livet liksom, annars är det rätt tråkigt att leva liksom. Och det är det ju verkligen i den här boken, är en riktig berg-dalbana. Det som händer när din mamma dör, det är att du blir otroligt övergiven. Mm. Det är som ett stort svart hål och en enorm sorg. Mm. Och du har liksom ingen nästan. Du har dina syskon, men det är ingen vuxen. Nej, alltså, jag hade väl ingen sådär, men på ett sätt så får man ju se det positiva i det. För den jag fick närmast mig blev ju hiphopmusik istället. Liksom. Mm. Och det, men det, sorgen liksom efter mamma, den beskriver du som man nästan, det gör nästan ont i kroppen när man läser den övergivna lilla killen. Ja, alltså det var väldigt jobbigt liksom. Jag kände bara att jag var lämnad i ett liksom samhälle att leva själv liksom. Mm. Och det var tufft liksom. Det var extremt tufft, men sen å andra sidan som sagt så fick jag också en väldigt stark gemenskap med mina vänner. Jag fick en stark gemenskap med musiken och det var mycket som också kom in i mitt liv på grund av att jag förlorade mamma liksom. Musiken är ju naturligtvis viktig, den är oerhört viktig för dig. Men det är också så att du, jag vet inte hur du ser på dig själv, du gör både folk väldigt illa och du är jättelojal. Mm. Det är liksom två sidor av dig. Mm. Ja, fast alltså göra folk illa, det beror lite på hur man ser det, men sen å andra sidan, du vet, alltså det krävs två för att dansa liksom. Mm. Så det är inte ditt fel? Nej, det är inte bara mitt fel. Nej, det är inte bara en del är mitt fel, men det är andras fel också liksom. Du har 4 barn idag och du har en Camilla, en kärlek som du har haft i ditt liv sen, det är lite fram och tillbaka minst sagt, men ändå. Mm. Sen nästan 20-årsåldern, va? Nej, vi träffades faktiskt när jag var 14. 14 träffades första. Men om man säger mer en kärleksrelation? Alltså, kärleksrelationen kom i väldigt tidig ålder med Camilla liksom. Och det var en, du vet, alltså jag och hon har liksom växt upp med varandra. Vi har känt varandra sedan vi var ungdom, vi har gått igenom tonåren, vi har gått igenom, du vet, allt möjligt till att jag blev stor rapper i Sverige. Och, du vet, vi har haft en berg-dalbana i livet liksom. Så att effektivt så har inte varit tillsammans alla de här åren liksom. Självklart, utan man växer ifrån varandra, man växer ihop igen, man växer ifrån varandra, rätt fram och tillbaka. Men, vad har hon betytt för dig? Hon har betytt mycket, för att hon kom ändå in samma sommar som jag kom tillbaka från att ha begravt min mamma i Kenya liksom. Och det blev en väldigt så här, hon betydde väldigt mycket för mig genom hela min uppväxt. Hon blev som en, hon hatar ju ordet själv, men hon blev ju som en låtsasmamma liksom. Mm. Men hon är också rätt bra. Det finns ett ögonblick där det är en rättegång och hon, du tror att hon och din syster som också är där i rättssalen, de kommer stå på din sida. Mm. Men de är rätt tuffa mot dig då. Mm. Alltså min syrra och folk runt omkring mig överhuvudtaget, de är rätt tuffa mot mig och har varit det under åren liksom. Men samtidigt också, alla motgångar är bara bensin till en styrka liksom. Mm. För då sitter du i häktet helt ensam och har en väldig sån här, nästan rannsakan kring dig själv och ditt liv och vad du har gjort. Mm. Kommer du ut som en annan person sen? Alltså, jag tror att en liten förändring startade där på något sätt liksom. Mm. Det var en tid när man, du vet, fick tid att tänka. Sen så när man kommer ut så blir man väldigt sugen på att prioritera annat liksom. Mm. Som barn och familj och allt möjligt. Så att, självklart så blev det en liten vändning, men sen så ska jag inte säga att det var inte som att jag satt inne i 20 år heller. Nej, men du fick sitta ensam dygnet runt och tänka över ditt liv. Mm. Det finns ju andra följeslagare i ditt liv, det är droger. De finns ju också med hela tiden. Ja, nästan hela tiden. Nästan hela tiden. Vad gör droger med dig? Vad är det? Vad har det varit? Alltså, du vet, droger för mig från början så var det var ett sätt att överleva liksom. Mm. Alltså, det var ett sätt att tjäna pengar från början.
Du vet, jag började inte ta droger utan jag började att sälja droger. Liksom. Mm. Och jag började ta droger senare. Till stora utländska artister? Allt möjligt. Så. Det är inte bara dem. Jag valde att nämna några. Vet. För om jag ska nämna några så är det väl de i USA som inte någon känner och som inte kan råka illa ut. För jag sitter och säger. Liksom. Men du vet, det är ett liv som försäljare är ett speciellt liv. Vad har du för samvetskval när det gäller det? Du kan ha förstört många människors liv. Ja, jag har säkert förstört många liv. Det är klart att man ångrar det idag. Liksom. Det är något som tynger en själv. Och man vet att många, jag har träffat många vänner som jag liksom rökte på första gången med som idag står och kliar sig i ansiktet nere på centralen. Liksom. Och det är skitjobbigt att inse det. Men sen får man väl hoppas också att liksom man får väl göra det bättre i framtiden för att kunna överväga liksom, det onda. Hur är det att ha dig som farsa? Jag är väldigt strikt, tror jag. Jag är väldigt, så här, du har en som är 14, din äldsta. 13, 8 och 6. Mm, och de äldsta håller på att läsa din bok. Ja. Och de har sett rubrikerna. Ja, min son var på sida 35 igår kväll innan han gick och la sig. Så det är, så här, det är stress just nu. Du är strikt, men om du skulle se någon som gör som du gjorde, säljer droger till dina barn. Mm, det skulle jag inte klara av. Liksom. Jag försöker, samtidigt också, jag tror att det är viktigt att man förklarar för barn vad som är rätt, vad som är fel. För det finns ju en lite romantisk bild i musikkulturen kring droger. Mm. Och nu är dina barn i den där åldern när man suger in såna här saker. Ja, fast jag hoppas också, med dem då? Alltså, som sagt, jag försöker att beskriva fakta för dem. Jag försöker att förklara för dem vilken väg. Alltså, går man på en viss väg så kommer man fram till ett visst mål. Liksom. Och går man på en annan väg så kommer man till ett annat mål. Mm. Och det är lite upp till en själv att välja. Liksom. Men om man redan vet vad det innebär att ta droger och redan vet vad det slutar. För man får inte heller glömma att mina barn har också många farbröder som har fallit på vägen och många farbröder som inte existerar idag. Mm. Och det är viktigt för mig att de kan veta att det är där den vägen slutar. Liksom. Sen så är det upp till dem själva. Jag tror inte jag är den som kommer liksom flippa och ringa socialtjänsten om något skulle komma fram. Så, utan jag tror att jag kommer sätta mig med mina barn och verkligen försöka förklara för dem vad det är de kan. Kan du se dem i ögonen och säga att jag har valt nu, idag har jag valt ett annat liv? Självklart. Mm. För idag håller du inte på med droger? Nej. Du var, sen måste vi prata om när du satt här för några år sedan och då var den här drömmen om fotbollslaget i Kenya och då skulle du dit. Mm. Och nu har du verkligen byggt upp saker där. Ja. Först när du var där första gången så kände du inte riktigt hemma. Nej. Och nu är du så där så att du känner att du kanske till och med vill bo där. Ja, alltså Kenya för mig har kommit in och verkligen vänt upp och ner på mitt liv känslomässigt. Liksom. Jag har verkligen hittat rätt där nere och för första gången så känner jag att jag har en möjlighet att förändra för människor. Mm. Och för att liksom göra livet bättre till en väldigt stort antal med människor. Och det för mig är helt något som bara Gud kan göra. Liksom. Där ser vi. Du är väldigt populär där, det kan man ju förstå. Och det finns väldigt starka historier i boken också om de här människorna där som du både försöker hjälpa och du är lite naiv och tror att det ska gå för att svenska glasögon på det. Och så ser du att det inte är så enkelt. Nej. Alltså det är det, du vet, jag tror att problemet är lite att man måste på något sätt begränsa sig i sin hjälp också och ungefär försöka göra det man tror att man kan klara av liksom, så att man inte tar på sig hela landet för då kommer man inte göra någonting utan det är bättre att kanske försöka hjälpa liksom, 20-30 personer istället för 2000. Du, de här rubrikerna då, om kungahuset och hur det är väl nästan det mest kända, det skriver du om i boken. Ångrar du sånt idag? Det ångrar och ångrar. Samtidigt också, det kom igen, det är en låt. Liksom. Jag uppträdde med en låt, det var 15 år sedan. Alltså för mig så är det bortsett från axlarna för länge sedan. Sen så väljer folk att sitta och liksom älta det i 15 år. Ja, men du tar ju upp det i boken. Så nu jag tar upp det självklart, för det har varit en stor händelse i min karriär. Liksom. Men samtidigt så är det så här, för mig så är alltså, kungahuset sitter där och dricker sitt te i alla fall i kungahuset. Och sen jag sitter i Vällingby och dricker mitt te. Och sen är that's the end of the story lite, känner jag. Liksom. Mm. Men du blev, jag vet inte hur du betraktar dig själv. Du vill ju vara lite bad boy, säger du. Men du blev väldigt, väldigt folkkär när du var med i Så mycket bättre. Mm. Och det skriver du egentligen inte om i boken. Nej. Men vi har plockat ut en grej där du är en av dem som vågar visa känslor också. Vi ska titta. Yes. Och så liksom, de ska börja knocka varandra och jag tar tag i båda. Så tar den här killen på impuls och tar en kniv från köksbordet. Och liksom ska gå runt mig och hugger in i den här Niklas. Och han föll ihop i mina armar och dog. Men Jesus. Och man säger, du vet,
försiktig. Och i alla fall sen, han tittade på mig i ögonen och så bara svartnade det. Han tittade på mig och så bara blundade han. Så föll han ner. Dog. Tack. Mm. Det är svårt att titta på honom. Alltså det är så här, vet, man vill hålla, det, de grabbarna börjar kalla mig MC Lipsillen liksom. Mm. Så att jag, vet, det var väldigt, väldigt känsloladdat program för mig liksom. Är det bra att man har alla de där känslorna i sig och visar det? Jo, det är bra att visa det sådär, du vet. Men sen att också som sagt så är jag en bad boy. Jag vet, men att någon dör i ens armar, det är ju inte bara någonting självklart. Man kan spåra bort. Självklart, det var en tuff grej som hände i mitt liv liksom. Sen, så inte bara det, utan alla dödsfall som har hänt i mig. Jag har varit med många, väldigt många människor, nära och vänner och allt möjligt som har dött under vägen. Och det är alltid lika jobbigt liksom. Mm. Självklart, det är det ju. Så att du kanske kan behålla din bad boy-status ändå och ändå visa att det här är ingenting man bara går igenom, utan det sätter djupa spår. Självklart, det är det ju. Du, ska du flytta nu då? Jag vet inte, jag har redan flyttat till Kenya och är skriven i Kenya och utvandrat från Sverige för 4 år sedan. Och sen jag försöker vara hemma så mycket som möjligt för barnens skull och sådär i Sverige också. Men ni diskuterar om ni kanske ska ta med barnen? Vi funderar på att dra helt och hållet liksom. Jag känner mig mer hemma i Kenya och som sagt det finns möjligheter där som inte jag har i Sverige. För det är också en stark, det är nästan så, det är så, man ska aldrig berätta om en bok slutar, men man kan göra det i det här fallet för det är ingen sån här thriller. Men det är också som en röd tråd att du är bad boy på ett sätt som kanske folk inte fattar. Du kommer till tullen och då får du gå åt sidan och då kollar de om du... Ja, de undersöker dig överallt i rumpan och om du har med dig knark. Och sen så blir du nedbrottad ganska ofta. Och nu skrattar du när jag säger det, men vilket liv. Alltså att det här händer ju bara ibland plötsligt. Ja, fast du vet, samtidigt, alltså, jag är inte så här ovan. Jag är inte ovan vid det liksom. Utan jag är så här, jag blir stoppad om jag är i Hässelby eller ute i Stockholm. Så jag blir stoppad 4-5 gånger i månaden liksom. Men det blir du inte i Kenya? Nej. Så det är ett annat liv? Det är ett helt annat liv. Helt annat liv. Och där ser de upp till dig, så där kan du inte vara någon bad boy. Där är du mer någon slags fadersgestalt. Alltså, där kallas jag faktiskt coach. Liksom. Ja, precis. Du får en helt annan roll där. Liksom. Och där finns din moster. Min moster. Som är väldigt lik din mamma, förstår jag. Extremt lik. Och Camilla är lite stor och väger om hon ska följa med dig. Ja, vi får se. Alltså, det är så här. Det är väldigt, väldigt långt ifrån i hennes huvud och i Afrika. Ja. Liksom. Så man kanske går att leva två liv. Kanske. Det gör du redan. Du är spännande och en väldigt spännande bok. Tack så mycket. Det var kul att få träffa dig och prata om saker som snurrar i mitt huvud hela natten här. Tack så mycket. Tack ska du ha. Tack.